ett år hade det varit skyfall över Närke, södra Närke, där jag bodde. Och i och med att Ester hade nämnt Kleva gruva så brukade jag ta promenader dit. Eller jag körde bilen och så gick jag runt där och stirrade ner i det här stora djupa hålet. Det hade varit typ naturkatastrof och allt hade liksom svämmat över. Det var liksom översvämmat, det var skyfall allting. Och av någon konstig anledning så tog jag mig till sagda gruva och såg ben, skelettdelar ligga utspridda utanför gruvans öppning. Och när man tittade ner så flöt även en del upp. Jag antar att skelett innehåller så mycket luft eller någonting så att i alla fall gruvhålet hade blivit översvämmat och då lyft upp alla dessa skelettdelar och skallar. Jag tror jag räknade till 7. Jag såg även att det flöt upp läderband. Och jag förstod genast. Det var därför jag bestämde mig för att låta Åsa hamna där också. För jag tänkte så här. Ester hade ju en räddare. Folk försvann spårlöst. Jag står här i Närke en bit utanför Örebro. Stirrar ner i ett gruvhål där vattnet har runnit undan en del. På 7 skelett. Jag tyckte jag räknade till det. Innan jag puttade ner Åsa så knöt jag ett läderhalsband. Ett läderband. Jag blötte upp det först. Runt hennes hals och sen knuffade jag ner henne. Och så tänkte jag, då blev jag lite rädd. För jag tänkte så här att det var ju inte Ester som hade placerat dem här i detta gruvhål. Om det nu var dem. Det var ju någon annan. Skulle jag bli någons räddare? Skulle jag se något stackars mobboffer någonstans och hjälpa till så dens liv fick det bättre? För Esters liv var ju riktigt bra. Mitt liv var ett rent helvete. Och jag hade tröttnat på att leva faktiskt. Och jag hade nu gjort misstaget att ta bort en av mina antagonister alldeles själv. Det var ju inte bra. Jag tänkte när jag stod där. Varför måste folk vara så elaka? Och det är precis vad jag tänker nu också när jag sitter i min bil och på väg mot slutet. För vad kommer ni med? Att anmäla till polis, socialen, psyket, länsstyrelsen. När du vet att allt är falskt. Och du som mobbar den där udda ungen på skolgården. Vad får du ut av det? Hur tror du den ungen mår sen? Och du som sprider rykten på arbetsplatser, lägger ut falska bevis och sådär. Vad får du ut av det egentligen? Vad är du medveten om att någonstans i Sverige växte det upp en liten tant och alla hennes antagonister försvann och ingen visste hur. Det vi alla visste var att det inte var Ester. Tänk om det händer dig. Det här är det sista ni hör från mig. Nu ska jag åka iväg och göra ett avslut på mig själv. Så det här är det sista ni hör från mig. Men kom ihåg, var snälla mot varandra. Du vet aldrig när hämnden kommer.